Hej och välkommen till tema 2 av den här minikursen Ideell marknadsföring. Kursen genomförs inom ramen av Erasmus Plus-projekt, Non-Profit All Inclusive och medfinansieras av Europeiska unionen. Jag heter Irina och jag är en av projektledarna i det här projektet och jag är också grundare i en ideell förening, Ideell marknadsföring i Sverige, och jag ansvarar för innehåll i den här minikursen. Idag kommer vi prata om strategi, vision och varumärke, och det är nog det tungaste tema inom ideell marknadsföring när det gäller teori. Så för att börja med, så det första att när ni planerar, så när ni brainstormar strategier och så vidare, ni behöver samtidigt tänka på ideella ändamål och socialt engagemang, vilket är icke-vinstdrivande aspekt av den ideella organisationen eller rörelse som ni driver eller vill driva. Men samtidigt, för att kunna överleva, man behöver någon form av affärsmässighet. Även om det inte är vinst, men organisationen behöver vara ekonomiskt hållbar för att kunna fortsätta existera och professionaliseras för att kunna drivas effektivt. Och det är ofta en dilemma. Okej, vi är en icke-vinst, vi har inget vinstsyfte, men samtidigt man måste ha någon form av överskott, eller man måste ha någon form av flöde av pengarna, intäkter, för att ens kunna betala avgifter för bankkonto, hemsida och så vidare. Så man kan säga att ja, det finns inget enkelt svar på det. Och man måste hitta det som funkar bäst för er. Det finns alltid risk att drivas bort från ideellt ändamål om man fokuserar allt för mycket på intäkter. Men samtidigt man behöver tänka på det också. Och sedan en annan sak, det är just när det handlar om hur man approachar strategiskapande. Och jag kan säga att egentligen det finns två attityder och två sätt. Det ena är strategiformering och det andra är formulering. Och det handlar om man ska planera så mycket som möjligt eller improvisera. Så strategiformulering innebär att man sätter ner tillsammans med de som vill driva en rörelse, en organisation, och sedan planerar så mycket som möjligt, så långsiktigt som möjligt, och även ibland kortsiktiga planer och så vidare som är årsplan för, eller verksamhetsplan för kommande år till exempel. Men ibland, särskilt om en rörelse eller en organisation är ny, är det omöjligt att gissa hur det kommer att funka i verkligheten. Så man kan planera men vara redo att allt kommer behöva justeras. Det finns en annan attityd, ett annat sätt som säger att man ska egentligen planera så mycket och att man kan ha någon form av milstolpar, så vart man går och ändamål och så vidare, och sedan se hur det går och sedan analysera hur det har gått under en period, och bara efter en period att man, när man är verksam, formulera, så börja prata om strategier, så låta strategi formeras utifrån verkligheten. Men man behöver ändå ha någon form av riktmärke, så vart man går. Och inget av dessa är rätt och fel. Det finns något som heter egentligen som kombinerar båda attityder och båda sätt, och det kallas strategisk improvisation. Och det innebär att så man kan skapa vissa eller planera vissa nyckelpunkter och skapa strategiska visioner. Men samtidigt,
hur exakt man kommer att uppnå det, det kommer att justeras förmodligen, eller så förändras förmodligen ganska mycket. Man kanske inte vet än hur man kommer att uppnå det målet som man satt framför sig. Så det är helt okej att justera, det är helt okej att improvisera men så länge man vet vart man vill. Och även det vart man vill kan också förändras om världen förändras, om det är helt enkelt nya omständigheter och allt. Det här är ett schema som är främst som en sorts av innehållsschema för den här lektionen. Och jag kommer inte gå igenom den just nu, utan vi kommer gå igenom olika steg. Inte allt kommer presenteras just inom ramen av tema 2, och den kommer nämnas vidare. Och vissa saker är så stora att om man vill fördjupa sig i dem, då man behöver söka extra information någon annanstans också. Men låt oss börja med om man vill, när man vill tänka strategiskt kring en organisation eller rörelse, var börjar man? Man börjar med att analysera nuläget, vilket innebär att ni som är nyckelpersoner i den rörelse eller den organisation, ni behöver sätta ner tillsammans och diskutera följande frågor. Och det är: vad bör organisationens eller rörelsens mission vara? Så ni kan kolla vilken det är i nuläge, om det redan finns. Om ni håller på att bara skapa en organisation, då ni kan ställa frågan: vad bör det vara på en gång? Annars kan ni börja med vilken mission har vi just nu och hur det kan förändras. Vad är aktuellt just nu? Behöver vi förändra den eller inte? Men sedan ni ska diskutera även tillsammans. Det kan vara styrelsemedlemmar, eller om ni inte har en formell förening, då kanske det är bara ni som är aktivister, så mest aktiva inom en informell grupp eller rörelse. Och så nästa fråga är hur vi som en organisation, rörelse och så vidare kan bäst uppnå den missionen, eller så gå emot, på vilket sätt ska vi bygga verksamhet kring den. Och sedan vad som vi ska undvika, vilka metoder som vi ska undvika, och det är på grund av etiska skäl eller effektivitetsskäl. Och sedan det är också viktigt att svara tillsammans på en fråga som för var och en av er, vad ni personligen, eller vad du personligen, för varje person som är aktiv, vad vill du personligen uppnå genom den här organisationen eller rörelsen? Då kommer ni koppla organisationens mission till individens egna. Om de är tätt kopplade, då kommer det bli mycket enklare att driva den organisationen, rörelsen, föreningen vidare. En sak som är väldigt populär inom projektledning, marknadsföring och överallt egentligen, det är SWOT-analys, och det är en metod för att analysera nuläge. SWOT-analys handlar om att analysera styrkor, svagheter, möjligheter och hot som er organisation eller rörelsen har. Och det som ni kan se på den här bilden till exempel, att jag skrev samma påståenden under möjligheter och hot. Och det är de ändringar som finns i offentlig miljö när det gäller konkurrens, och inom makromiljö som i demografi, ekonomi, teknologi och så vidare.
Det betyder att beroende på vilka förändringar som sker, då kan de innebära antingen möjlighet eller hot för er organisation. Möjligheter och hot är främst externa faktorer som påverkar er. Det finns också interna. På ena sidan det är era styrkor, det är det som ni gör bra för att möta de utmaningar som ni har. Men det kan finnas svagheter. Och det är inte bara svagheter som det som ni kunde göra bättre. Vissa begränsningar i er struktur eller strategi. Eller metoder som ni använder. Eller kompetenser som ni har. Men även vissa organisatoriska begränsningar. Ibland behövs olika tillstånd och licenser för att bedriva vissa typer av verksamhet. Exempelvis om man är en ideell förening som bedriver någon form av psykosocialt arbete och erbjuder exempelvis stöd för personer, kanske vill samarbeta med kommuner och så vidare, då man kan behöva IVO-tillstånd för att kunna bedriva den typen av verksamhet. Och då kommer ni ha begränsning utifrån det. Det betyder att ni får inte göra det utan tillstånd. Så det här är så att analys. En sak som jag skulle vilja poängtera här är konkurrens. Vi är vana och med tanke på vinstdrivande värden eller så kapitalvärden. Vi är vana att tänka på konkurrenter som andra organisationer. Men det betyder inte, så det behöver inte vara just organisationer, alltså andra aktörer som finns som gör samma sak som ni eller har samma mission och ändamål och jobbar mot samma målgrupper. Utan det är även andra behov som era målgrupper har. Det är behov av vila, mat, försörjning och så vidare, om vi pratar om volontärer till exempel. Men även andra beteenden som konkurrerar. Säg om man har ett behov av någon form av meningsfull fritid. Man kan engagera sig på olika sätt. Man kanske kan göra konst. Man kanske kan engagera en ideell organisation om ni vill tänka på att locka volontärer. Man kanske kan engagera idrott istället. Och sedan olika tjänsteformer också konkurrerar. Så om vi tänker på, om man vill ägna sin fritid åt ideell organisation, på vilket sätt man kan göra det. Man kan vara volontär som är mer eller mindre regelbundet engagerar sig i en organisation, eller man kan vara volontär enbart under event. Eller man kan helt enkelt donera pengar istället, och så man väljer att inte spendera sin tid. Och bara sedan konkurrerar ni med andra aktörer, så det är inte i första hand. Men utifrån konkurrensen av olika behov och beteenden och tjänsteformer behöver ni tänka på hur ni kan kombinera olika. Om ni har ett evenemang, hur ni kan konkurrera med behovet av mat som människor kommer ha om det är ett långt evenemang. Kommer det finnas möjlighet till förtäring under evenemanget och så vidare. Om människor behöver, om det är personer som kommer med sin familj och med små barn som de behöver ta hand om, kommer det finnas möjlighet för dem att ta barnen med. Finns det utrustning, finns det leksaker och så vidare, personer som kan hjälpa med och annat. Så ni behöver tänka på era verksamheter och rörelser utifrån och olika till exempel evenemang som ni ordnar utifrån de här typen av konkurrens. Så det finns något som oundvikligt påverkar även hur ni utformar strategier och missioner och syften i er organisation eller rörelse. Men det är även något som ni kan styra lite grann. Åtminstone genom att diskutera. Så om ni är en befintlig organisation
Då kan ni snabbt analysera vad är situationen just nu. Om ni är i en rörelse, en organisation som håller på att starta, då kan ni diskutera hur vi vill att det utformas. Men tänk på att det kommer involvera andra personer som har också sina åsikter, värderingar och sånt. Så förmodligen värdegrund kommer förändras och utformas lite av sig själv, så att säga. Men det är bra om ni diskuterar åtminstone vad är viktigt för er som är nyckelpersoner och vilka värderingar som styr era olika beslut. Och det som är oerhört viktigt att definiera tillsammans olika värderingar. Exempelvis, vad betyder flexibilitet? Och när vi säger att vi är flexibla, man kan tolka det olika. Kanske en person tänker att flexibilitet betyder jag kan vara volontär hos er när som helst. Att jag kan välja själv att vara aktiv på morgonen eller på kvällen. Så engagera mig under helgerna eller vardagar. Men kanske ordförande kommer tänka att flexibilitet betyder att ni är villiga som volontärer att jobba väldigt mycket. Och vara flexibla och svara på när som helst i telefon eller exempelvis om det finns ett tillfälle där ni kan vara volontärer att ni ska vara villiga på en gång att engagera er. Och det är också viktigt att tänka om de här värderingarna är tillräckligt inspirerande för människor. För det kommer bli en grund sedan till er vision, men vi kommer prata om det lite senare. Och det är väldigt viktigt, så gott det går, att inte försöka gissa vad som era potentiella befintliga målgrupper behöver i nuläget, utan försöka få information om det. Och eller vilken typ av information behöver ni ens för att ta beslut? Det är som målgruppers behov, men det är också allmän publik. Alltså det betyder inte att alla människor omkring är era målgrupper. Vissa kanske inte, utan det är bredare publik, allmänheten. Men även vad som händer i omvärlden, hur det kan påverka er just nu eller i framtid. Vilka trender som finns och vilka potentiella konkurrenter, samarbetspartners. Och vilka kommunikationskanaler som finns för att nå olika målgrupper, för att var folk engagerar sig, vilka som blir nya, aktuella och så vidare. Och i vilken grad folk använder dem faktiskt. Så ni behöver finnas där era målgrupper finns. Ni behöver veta var kan de finnas. Och hur ni kan ta del av, så hur ni kan få veta den information. Det finns massa verktyg som inte behöver vara dyra. Och de kan vara billiga eller även kostnadsfria. Ni kan se på bilden mycket mer, så olika verktyg. Men de som jag vill främst uppmärksamma är volontärers hjälp och andrahandskällor och etnografiska undersökningar. Så det är en forskningsmetod, men ni kan använda det även om ni inte är forskare. Andrahandskällor betyder att mängden av information som ni behöver kanske redan någon annan sammanställt, kanske en större organisation som har resurser och som regelbundet publicerar en rapport. Exempelvis Volontärbyrån publicerar årliga rapporter om volontärengagemang där ni kan se personer i vilka ålder som brukar engagera, vad som föredras engagemang på plats eller online eller hybrid och i vilka frågor vill personer engagera sig och så vidare. Men ni även kan ta del av volontärer för att exempelvis genomföra intervjuer och fråga människor vad som är viktigt och intressant. Och ni kan även använda så kallad snowball-metod. Det betyder att kanske ni har någon i er omgivning som redan är representant av er målgrupp, tänkta målgrupp som passar in.
Och ni kan fråga, så intervjua dessa personer, men sedan även be dem att ge någon kontakt som är likt dem. Och på detta sätt har ni möjlighet att samla åsikter av en ganska specifik målgrupp. Det kan vara till exempel en målgrupp som har viss typ av funktionsvariationer eller som har specifika intressen, exempelvis alternativ scenkonst. Etnografiska undersökningar, det enklaste som ni gör det är via hashtags. Så ni kan skapa, så när ni kollar olika sociala medieinlägg, ni ser att det finns hashtaggar som ofta används som nyckelord. Om ni trycker på hashtags kan ni se andra inlägg som människor som har öppna konto gjorde. Och på detta sätt kan ni ta del av hur ser ut de personer som intresserar sig, som använder det här hashtagget, som intresserar sig av denna fråga. Hur ser deras andras intresse ut? Och då kan ni använda den information sedan både när ni planerar och utformar verksamheten, men sedan kommunicerar, vilket vi kommer att prata om under kommande tema. Så när ni är mer eller mindre klara och vet åtminstone lite grann hur ser behov av era målgrupper ut, då kan ni förbereda eller ändra. Om ni redan är befintlig rörelseorganisation, ni kan diskutera, behöver vi ändra, om ja, på vilket sätt? Så då kan ni diskutera tillsammans tänkta missionen, syfte och mål för er organisation eller rörelse. Och missionen eller ändamålet, så det är grundläggande, så det är kärna och det är som är liksom grundsten av det ni gör som en organisation. Och det är svaret på frågan, hur vill ni förändra världen? Det som är viktigt här är att ni ska inte planera, ni ska inte svara på ett sätt, vad vill ni göra? Utan hur vill ni att världen ser ut om ni lyckas? Så på detta sätt kommer det bli lite mer inspirerande. Men sedan behöver ni diskutera också övergripande riktning och för er organisation, så vilket är svar på frågan, vart går ni eller vart går vi? Och det är fokus på anseende, på social påverkan som ni vill åstadkomma och annat. Och det är bra också att definiera konkreta mål, vilket är smarta mål. Det betyder att de är tidsbundna, de är specifika, de är mätbara så mycket som det är möjligt. Och de är relevanta, tidsbundna, tidsbegränsade. Det betyder att det är mål att åstadkomma vid specifikt datum. När ni har brainstormat allt det här tillsammans och diskuterat och bestämt, då är det dags att skapa eller uppdatera en vision. Och kommer ni ihåg, vi pratat om att era värderingar ska vara inspirerande. Och missionen ska vara ett svar på frågan, hur vill vi att världen ser ut när vi lyckas? Det blir allt det här, svar på de här frågorna kommer bli en del av er vision. Och vision, det är å ena sidan en inspirerande bild, men å andra sidan trovärdig, som både väcker känslor och samtidigt visar vägen, så presenterar vad tänker ni göra för att åstadkomma den här visionen, så den här framtiden som ni vill. Och då kan ni svara igen tillsammans på frågor, hur ser vår framgång ut? Hur förändras världen om vi lyckas? Och sedan även, vad gör oss unika? Så exempelvis, vi har en vision i nyläge som blir vår slogan, är att vi stärker civilsamhällets röst.
När ni är klara med de här delarna, då kan ni välja en specifik grundläggande strategi. Och det kan vara olika strategier för olika målgrupper eller olika segment. Det är också bra att välja en strategi för en tidsperiod. Säga att inom för närmaste 1 år eller 5 år. Ni kan ha mer långsiktiga strategier, till exempel 5 år, 10 år, men även mer kortsiktiga. Och då finns det 3 grundläggande strategier som passar ideella organisationer. De även används ganska mycket i vinstdrivande världen. Och det är differentiering, kostnadsledarskap och fokus. Kostnadsledarskap, det är enkelt, man erbjuder något till det lägsta priset eller kostnadsfritt bland liknande organisationer. Vad är skillnaden mellan differentiering och fokus? Differentiering där ni erbjuder något unikt. Det kan vara att det verkligen är unikt, till exempel någon nyckelkompetens, någon nischkunskap som ni har. Någon metod som någon av er är expert inom. Och sedan ni försöker med de här metoderna, med det som gör er unika, betjäna så många som möjligt. Så erbjuda till så bred publik som möjligt. Differentiering är det är en strategi som vår organisation använder i nuläget i alla fall. Fokus är likt något, men samtidigt lite tvärtom. Ni kan välja en specifik målgrupp eller ännu bättre ett litet segment av målgrupp och fokusera på att erbjuda så många olika metoder, både unika men även det som andra erbjuder, för att betjäna den här målgruppen eller det här segmentet på unikt sätt, alltså verkligen ta hand om ett segment. Exempelvis om ni jobbar mot asylsökande, då kan ni erbjuda både utbildning så att asylsökande kan få någon framtida yrke. Ni kan även erbjuda mötesplatser där de kan möta framtida, så evenemang, konferenser kan möta framtida arbetsgivare. Ni kan erbjuda någon form av workshop i nätverkande och så vidare. Och ni kan även erbjuda olika former av olika yrken som man kan lära sig som asylsökande. Det går bra att kombinera differentiering och fokus eller kostnadsledarskap och fokus. Men däremot, om ni är en liten organisation eller om ni är en ny organisation, helst, så man kan kombinera flera strategier, men helst undvika att kombinera differentiering och kostnadsledarskap. Det är något som oftast bara de stora organisationer som har råd med kan erbjuda, eller de som har verkligen som erbjuder något verkligen innovativt. Det finns några ord som många är väldigt rädda och som kommer från marketing. Det tog mig själv många år för att acceptera och förstå vad de betyder egentligen, men samtidigt är de väldigt viktiga. Och det är okej. Man har brainstormat sina grundläggande ändamål och så vidare och valde strategi. Vad gör man sedan? Jo, beroende på strategi man väljer vilken väg man ska ta för att arbeta mot det här, så enligt den strategi mot de här mål och syften som man satt. Och beroende på strategi, det kan vara igen odifferentierad targeting. Targeting är slags riktning. Differentierat, koncentrerat och massanpassning. Och ni kan gissa att odifferentierat är när ni erbjuder något när ni erbjuder det, när ni har ett och samma erbjudande för alla målgrupper som ni har. Det betyder så, alltså om det finns något som är mer eller mindre unikt och ni erbjuder till alla. Det är väldigt populärt bland ideella organisationer och samtidigt det är minst effektivt, eftersom så det kan kräva väldigt stora resurser som man inte har.
Det som är bättre är att segmentera målgrupper och sedan välja så skapa erbjudanden till varje segment. Så till specifika segment. Men då kan man jobba mot flera segment samtidigt med ett unikt erbjudande för varje segment. Det är kopplat till strategidifferentiering. En annan sak som man kan göra är att välja så koncentrerat targeting, och det är kopplat till strategifokus, där man fokuserar på ett specifikt segment som jag nämnde och sedan skapar ett anpassat erbjudande till just det här specifika segmentet, och det är bra vid begränsad budget. Särskilt för nya och mindre organisationer och rörelser. Man kan även satsa på massanpassning, det vill säga unikt erbjudande för varje individ eller för varje organisation. Och det är oftast ett fall om man erbjuder någon form av rådgivning. Då kommer det oundvikligt vara väldigt individuellt, men samtidigt man behöver ha råd med det eller behöver ha resurser för att kunna erbjuda det. Så tänk på vad ni realistiskt har råd med och helst börja med något smått. Så börja med koncentrerat eller differentierat targeting istället för att satsa för brett eller satsa för individanpassat. Och jag vill bara påminna att det finns 3 kategorier av målgrupper som är lika viktiga för ideella organisationer. Och det är nämligen förmånstagare, volontärer och finansiärer som ni behöver tänka samtidigt. Förmånstagare, det är de vems liv ni vill förbättra med er verksamhet, med det som ni gör i det ändamålet som ni har. Volontärer är era händer. Och finansiärer är det olika bidragsgivare, privata givare, men även de som det kan vara individer, det kan vara organisationer. Och medlemmar kan ingå i varje kategori. Men sedan, det är också bra ibland, särskilt om man har begränsad budget och vill fokusera på ett specifikt segment, att segmentera målgrupper ytterligare. Det vill säga, volontärer kan segmenteras utifrån olika mått. Det finns, när det gäller segmentering, man kan segmentera utifrån antingen allmänna eller beteendeспecifika mått. Och man kan segmentera utifrån objektiva eller psykologiska mått. Det som jag skulle rekommendera att ni helst undviker, om det är möjligt, att använda allmänna och objektiva mått. Det vill säga ålder, kön, yrke, utbildning och så vidare. De låter väldigt attraktivt och låter väldigt enkelt. Men samtidigt, särskilt om man är en ideell organisation eller rörelse som vill vara inkluderande. Om ni antar att alla i en specifik ålder är intresserade sig av samma sak, och då det som ni erbjuder kommer passa alla inom samma åldersgrupp, då har ni fel. Eller då kan ni samtidigt diskriminera alla de som inte passar inom normen av den här åldern. Vilket också gäller yrke och så vidare. Så det som ni kan använda istället är beteendespecifika och psykologiska mått och kombination av dessa. Det är väldigt populärt att segmentera utifrån engagemangsgrad. Det vill säga hur aktiva olika representanter av målgrupperna. Och då kan ni segmentera utifrån till exempel till aktivt engagerade som är regelbundet deltar i era aktiviteter, som deltar ibland, och sedan de som är oengagerade. Och kom ihåg att ni behöver inte, om ni skapade exempelvis 10 segment, ni behöver inte satsa på alla dessa under en tidsperiod. Ni kan satsa på 2 eller 3 segment samtidigt, beroende på vad ni har resurser till. Och för varje segment, för varje målgrupp, varje segment som ni jobbar mot, behöver ni förstå
vilket är er position gentemot andra organisationer som jobbar med samma segment. Och vilken är er unika plats? Positionering är också något som kan vara lite svårbegripligt. Men samtidigt, det egentligen handlar om att vi kommer jämföras med andra organisationer och då vi behöver göra det i förväg. Vi behöver förstå var ligger vi gentemot andra organisationer som jobbar med den här målgruppen eller segmentet. Och ni behöver sedan välja. Så ni behöver förstå er nuvarande position men även välja vilken position vill ni ha istället. Och då ni kan välja, ni kan satsa på på olika styrkor som ni har. Eller ni kan positionera er på olika sätt. Välja önskvärd position och det är utifrån de styrkor som ni har. Till exempel om ni är bra på att nätverka på de kompetenser som ni har. Specifika expertkunskaper som ni har och så vidare, så bygg på era styrkor. Men ni kan även hitta en nisch. Till exempel ni är särskilt bra på att jobba med asylsökande. Eller ni är särskilt bra på att jobba med konstnärer. Eller scenkonstnärer. Då det kommer bli en nisch. Och då kan ni positionera er när det gäller en målgrupp unga till exempel positionera på ett specifikt segment där ni känner er starkare, där ni känner som passar som just er nisch. Och sedan ni kan även repositionera konkurrenter, det vill säga ni kan försöka genom era egna positionering ändra positioner av andras organisationer. Det finns lite etiska dilemman och frågor här. Får man göra en så? Men ibland det är nödvändigt. Så värdeerbjudande. Det kallas på engelska value proposition. Det är just det som är länk mellan strategi och kommunikation. Och värdeerbjudande är det som gör er organisation unik enligt era målgrupper och som är ett svar på frågan varför representant av er målgrupp ska vända sig till just er organisation gentemot alla andra och gentemot andra behov som man har. Så det kan vara lite svårt att formulera det innan man jobbat med strategi ordentligt och gått igenom de steg som jag nämnde. Värdeerbjudande i sig är en del av branding eller varumärke. Så varumärkesarbete eller branding är enligt de forskare som egentligen erbjöd det här begreppet varumärkens eller brand. Varumärke består av innehåll som är värdeerbjudande men även symboler och namn. Det är namn på er organisation, det är grafisk profil och så vidare. Det är olika färger som ni väljer, logga och annat. Men även varumärke består av upplevelse vid kontaktpunkter. Det vill säga hur det erbjudande med de symbolerna, kanske förpackningen som ni har, hur den upplevs av era målgrupper där de tar del av det som ni erbjuder. Och det var allt som jag ville prata om. Det var ett långt tema och som sagt tungt med teori. Men samtidigt också ett av de viktigaste. Stort tack och jag hoppas att vi ses under nästa lektioner.